Tjenare, då ska vi prova vår nya skyddsväst, Swivesten. Vi börjar med att skjuta med en... Det är en Jytop traditionell femma, 35 grams. Tittar man här utifrån så ser man tydligt att hageln har inte gått in, utan detta är faktiskt bara bly. Här kanske ett litet pyttelitet hål i yttersta vattentäta tyget. Där är en som har gått igenom lite grann, men det kan ju lika gärna bara vara ett randhagel eller någonting som har... Så att, nej, det här är vi nöjda med. Dragkedjor är dock inte skottsäkra, men det är inte så farligt. Gott! Lyckat resultat! Ja, då ska vi se hur våran Swivest håller emot de här spik- eller kniptesterna. En 2640 gram klump med en spets på som ska simulera en vildsvinsbete. Och höjd och jord kan vi väl kanske inte exakt återge, men den här höjden motsvarar gott och väl mer än vad någon annan har kört på sina tester. Så vi provar och ser om det händer något. Där har vi träffen där. Man ser att det är lite kantigt där efter. Och det är ju då en liten en tråd som har gått av i det vattentäta skiktet där bara. Knappt det. Och naturligtvis ingenting alls igenom. Och här ser ni även våra hagelskott från förra testen. Nu ska vi testa en sak till, och det är att ha ett stumt underlag under istället för ett mjukt. Då testar vi igen. Ungefär samma höjd. Något sånt där. Med ett golv under med en liten ria-matta på. Och där ser vi absolut att det blir skillnad att vara stumt underlag. Man ser att det har gått ett litet jack i yttertyget. Men jag tror att dynafältet har fått sig en liten reva. Och där. Då har vi träffen där. Och det har blivit ett liten skada igenom där. Men det är bara av, vad ska man säga, friktionstrycket. Själva beten eller kniven eller vad det vi kallar det för har inte gått igenom. Det är inget hål igenom. Utan det var trycket som tog sönder den. Och detta var alltså på styvt en meters håll, 1,20 och 2640 gram vikt. Så det där var enastående bra. En US 3 40 gram Magnum Rottweil, 25 meters håll. Fram och kollar.